Hejsan! Dags för en film om fotosyntes. Den vänder sig till årskurs 7 där vi läser om det i biologi. Och bilderna och det är från biologi 7-boken i Apple Books. Och framför er så ser ni bild på ett träd som blir större och större. Trädet växer. Och då har vi lärt oss att allt levande har ämnesomsättning, det vill säga äter någonting för att just växa. Så då är den stora frågan, vad äter egentligen ett träd? Hur kan den bli större? Och det är det vi ska svara på idag. Och varför ska vi kunna det här? Jo, för att den här reaktionen, en kemisk reaktion som sker, är livsnödvändig. Utan den så skulle inte vi existera på jorden. Så det är viktigt att förstå, vad är det träden ger oss? Och vad är det som händer i trädet som gör att det blir större? Okej, vi kör. Man funderade på det här redan på 1600-talet. Då var det en läkare, tror jag var, Van Helmont, som funderade, vad äter egentligen ett träd? Och då gör man ju experiment inom naturvetenskap för att ta reda på det. Och då är det viktigt att vara noga, och sen ska man ställa en hypotes vad man tror. Och han hade då en jättestor kruka. Och han vägde jorden i krukan, den vägde 91 kilo. Så det var en sån här stor golvkruka som han hade ute i trädgården. Och han satte ett litet träd i den här jorden. Och det trädet vägde han innan han planterade, det vägde 2,3 kilo. Och sen lät han det stå där i jorden. Han vattnade lite då och då och solen sken på trädet. Och så gick det några år. Han studerade trädet och ja, då har det ju inträffat någonting, och då kan man ju gissa en hypotes vad som händer. Jag tror att de flesta av er här skulle gissa att trädet blir större. Jag har faktiskt fått en hypotes också om en elev som sa att det dog. Ja, om man inte sköter sitt träd, om man glömmer vattna det till exempel på 5 år, så kommer det förmodligen dö. Men om man vattnar och låter det stå ute i jorden så kommer det att växa. Och då vägde han trädet på nytt. Så nu vägde trädet 76,8 kilo. Alltså 74 kilo mer på 5 år. Och då är frågan, vad vägde jorden? För en vanlig missuppfattning är att träd äter jord. Och det kan man fråga vuxna också. De tror att trädet blir större av jorden som det står i. Så han vägde jorden också. Och visst, den vägde lite mindre, men inte några 70 kilo mindre, utan det mesta av jorden var kvar. Det var några gram som hade försvunnit där från jorden. Och det kan man också förstå, för att om man tänker efter på det, om träden skulle äta jord, då borde det vara stora hål runt i marken, runt varje träd. Och det är det ju inte. Så Van Helmont, han drog slutsatsen att trädet äter eller dricker vatten. Det är vattnet som gör att trädet blir större. Och det är inte helt rätt, men det var det hans närmaste hypotes, alltså hans gissning, att okej, det är vattnet som gör att trädet blir större. Och det är sant att allt levande behöver vatten, även trädet, men vatten innehåller ingen energi alls. Så om du skulle få för dig att du bara vill dricka vatten, så kommer du dö av svält efter någon månad eller så. Och det är samma med trädet. Om man bara skulle ge den vatten, vilket vi gör, vi ger ju våra växter i stort sett bara vatten. Men den skulle inte växa av det. Den måste få i sig någonting annat. Och det här var ju innan mikroskopets tid. Eller det var först när man såg, när man fick mikroskop, så man kunde titta lite närmare på träden. Och då upptäckte man några saker här. Ska vi se om jag kan rita på den här. Ja, det kan jag. Man såg bland annat att under bladen på träden och även på barrträd i barren så finns det små öppningar här under. Och de kallas för klyvöppningar. De kan vara stängda som här eller öppna som här. Och de sitter på undersidan av bladen och de ser du inte med blotta ögat. Utan du måste ha ett mikroskop för att titta på dem där. Och då börjar man förstå att det är någonting i luften som växterna tar in då. Vi vet sedan tidigare att en växt behöver vatten, och det ser vi här. Det är vatten som går in. Och vattnet tar växten upp genom rötterna. Så en växt behöver vatten. Men sen så äter den en gas som finns i luften som heter koldioxid.
Och det är framförallt det här bokstaven C här, kolet, som är det viktiga, för det är den som bygger upp trädet. Och det är stora mängder koldioxid en växt tar in. En stor ek kan dra i sig flera ton koldioxid. Så att den drar in genom de här små öppningarna. Och då kommer ju också vatten ut genom växten. Så att därför reglerar den här genom att öppna när den behöver och sen stänger den klyvöppningarna. Man upptäckte också att det kommer ut en annan gas från trädet. Den som jag har rödmarkerat här, den lämnar trädet. Och det är syrgas. Och för att allt det här ska ske så behövs det energi i form av ljus. Eller om du har en växtlampa, men det måste vara energi. Så trädet får inte massa av solljus. Det ger energi. Det är det som får saker att hända i växten. Och hela den här reaktionen kallas för fotosyntes, ljussammansättning. Den har med ljuset att göra. Och den skrivs med ord så här, koldioxid plus vatten och sen en pil. Och det som händer är att växten växer. Vi ska titta på varför den växer strax. Och ut kommer syrgas. Och både det här att växten växer så att vi sen kan äta den, vi får mat av den. Och att den ger ifrån sig syrgas är livsnödvändigt för oss. Därför är den här reaktionen jätteviktig att förstå. Fotosyntes. Det här är på en enkel nivå nu. Och när man går i sjuan så kan man ju vilja utveckla det här. Varför kommer det ut syrgas till exempel? Vad är poängen med det? Och då måste vi titta lite på kemin bakom det här. Okej, så då låter oss göra det. Och då ser det ut så här. I kemin använder man modeller för att förstå olika ämnen. Och då brukar man göra sådana här små färgade kulor. Och syreatomen, den minsta beståndsdelen i syre, är en atom. Och den brukar man rita röd. Den är inte röd i verkligheten. Syre finns i luften, ungefär 21%. Och luften är inte röd. Men för en kemist förstår att, okej, nu pratar vi om syreatom. Det är en sån här. Och den svarta då, det är kol. Kolatomen. Och sen har vi även väteatomen, den minsta här, vita. Och där har ni förkortningarna, hydrogen, carbon and oxygen. Okej, och här ser ni det som bildas i växten. Och jag har valt att sätta in den där istället för att rita den, för att den är lite komplicerad att rita. Det där är en glukosmolekyl. Och ibland säger man socker. Ibland säger man kolhydrater, ibland säger man stärkelse. Men det ni ska förstå är att det är det här som gör att växten blir större. Den sätter ihop och bygger miljontals sådana här sockermolekyler. Och den kan då bilda kolhydrater som är flera sådana här som sitter ihop. Eller stärkelse som också är flera sådana här glukos som sitter ihop. Och blir hur stor som helst. Så det är det här som gör att växten växer. Så det är inget som kommer ut från växten, utan det gör att växten blir större. Jag sätter ihop massa sådana här. Och för att kunna sätta ihop något sånt här så behövs det energi. Och där kommer solen in då. För solen ger energi, så utan den så skulle man inte kunna bygga ihop sådana här. Och det betyder också att det finns energi lagrat i de här. Nu kommer lite fysik här, för energin kan inte försvinna. Så om det kommer energi från solen in i växten så måste den ta vägen någonstans. Och den här ljus- eller strålningsenergin blir istället då kemisk energi, alltså mat. Det är därför vi äter, vi får energi av maten. Och socker vet nog de flesta att man får mycket energi av. Okej, så vad är det som behövs för att bygga en sån här? Och kommer ni ihåg att växten sätter ihop flera miljoner sådana här till stora, stora tjock av kolhydrater och stärkelse så att den blir riktigt stor. Stort träd kan ju bli 100 meter högt liksom. Jo, den behöver då de här ämnena kol, som ni ser där. Den behöver syre och den behöver väte. Så det den tar in, nu ska vi se om jag kan rita här, då får jag nog stänga ner den. Så, då ritar vi här. Den tar in en koldioxid. Vi börjar med en koldioxid så ska jag rita den där. Och den koldioxiden bestod av en kol. Så jag tar en svart penna här. Koldioxid. En kolatom och på den så sitter det. Den är förenad med två syre. Och det här är en gas.
Det här är koldioxid, CO2. Och så behöver den vatten, och vatten består av också en förening av två gaser. Syre och väte, den blir lite lurigare att rita. Då får vi ta en, den ska ju rita som en vit kula så här. Så, så. Det där är en vattenmolekyl. Okej, så växten tar alltså in koldioxid och vatten. Men om ni tittar nu på den här glukosen som jag har där borta, den sockermolekylen, så ser ni, vi har en stor bild igen. Så ser ni att det kommer inte räcka, för den behöver ju 1, 2, 3, 4, 5, 6 kol. Och där finns bara en enda kol. Och den behöver ju också massa syre här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och här kommer bara 1, 2, 3 syre in. Och så behöver den massa väte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 väte. Det kan ni se här på den kemiska formeln för socker. 6 kol, C6, 12 väte, H12 och 6 syre. Så det här räcker inte för att bygga en sockermolekyl. Det räcker inte att ta in en koldioxid. Och det räcker inte att ta in en vatten. Så vi måste balansera den här. Och det är så här att den här, det kommer som en gas. Det kommer liksom, men den kan inte bara ta in någon kolatom så här. Utan den kommer som en färdig molekyl, koldioxid, in genom bladet. Så den får alltid den här sammansättningen. En kol och två syre. Och vattnet kommer in så här, och den kan liksom inte bara ta en väteatom, utan den får en hel vattenmolekyl. Och den innehåller en syre och två väte. Så vi måste liksom balansera den här formen. Vi måste slänga på mer koldioxid. Och då kan vi ju titta på den här molekylen som vi har här. Vad är det minsta antalet kol vi behöver? Jo, det var 6 stycken, va? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så om jag ger den 6 koldioxid, då gör vi det. Ah, då kan vi kanske bara dubbla den här. Slipper jag rita om dem. Nej. Okej, jag ritar snabbt 6 koldioxid. Rita kolen först. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så ska varje ha två syre på. Okej, då har jag 6 stycken koldioxid. Och då ser vi att kolen kommer räcka. För nu finns det 6 kolatomer. Och i glukosen är det 6 kolatomer. En glukos. Så av de här så kan jag börja bygga en. Men jag behöver också de här vita atomerna. Alltså väte. Och det behöver jag, får jag från vattnet. Så den behöver också vatten för att det här ska fungera. Och vi hade 12 stycken vatten. Eller 12 stycken väte, förlåt. 12 väteatomer. Det betyder att ja, i varje vattenmolekyl så finns det 2 väte. Så jag måste ha minst 6 vattenmolekyler. Så då ritar jag 6 vattenmolekyler här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så ska jag sätta väte på de här. 1. 2, 3, 4. Okej, inte så snygga vattenmolekyler, men ändå. Jag tar helskärm igen så ska vi se hur det ser ut nu. Jo, då kollar vi här. Kolet som vi har här, 1, 2, 3, 4, 5, 6, som kommer in som en gas, som koldioxiden av bladen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det stämmer. Nästa jag vill att vi ska titta på är väte som behövs i glukos. Det är de här vita. Och här behövde jag 12 stycken, va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det ska vara 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okej. Okay. Så tittar vi här borta. Här har jag ju 2 på varje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det stämmer. Så nu är kolatomerna och väteatomerna balanserade.
Det som händer alltså med energin från solen är att den plockar isär de här molekylerna. Så att det blir enskilda atomer. Och så sätter den ihop dem till någonting nytt. Så det ljusenergin gör är att den plockar isär molekylerna koldioxid och vatten. Och sätter ihop dem till något nytt, glukos. Och det behöver den energi för. Och därför är det här en kemisk reaktion. Det bildas någonting nytt. Och det kommer bildas mer här som vi ska se strax som lämnar växten. Men då kollar vi på den sista som den behöver. Sista atomen. Och det är syratomer. Och det behöver den 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men den får betydligt fler än 6 syratomer. Den får ju i varje koldioxid 2 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Den får 12 stycken bara in genom koldioxiden. Då har den redan 6 för mycket. Och sen genom vattnet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 till. Så 18 stycken syratomer totalt går in. Och det är för mycket. Den behöver inte 18 stycken för att bygga en sån här. Den behöver 6 stycken. Så vad ska den göra med allt syre som blir över? Vad gör vi med sånt som inte vi behöver? Jo, vi lämnar kroppen. Antingen andas vi ut koldioxid eller så kommer det andra vägen. Så växten måste bli av med det här överskottet med syre. Och vad sa vi? 18 stycken syratomer kommer in. Den behöver 6 stycken. Det betyder att syrgas som kommer ut måste vara 12 syratomer. Och det ser ut så här om jag ritar det. Backar vi igen så att jag ska kunna rita. Då ritar vi syre. Och den sitter ihop, syrgas sitter ihop som en molekyl. Så det är 2 sådana här i varje. Så. En syratom i en, men de sitter ihop 2 så är det syrgas. Och 18 gick in, den behöver 6. Det betyder att det ska vara 12 ut. Så det här är NO2. Här kommer en till. Om jag ritar 6 sådana här, då får jag 12 syratomer totalt. Och nu har jag faktiskt balanserat den här formen. Så vi kör vidare, ska vi se, med avsluta bilden här. Så här. Och här har vi hela reaktionen balanserad. Så växten behöver vatten. För varje glukos som den bygger, och det här sker i kloroplasterna. Och för att göra det här så behöver växten det gröna ämnet klorofyll som vi andra djur och sånt saknar. Därför kan inte vi göra det. Så det här sker i kloroplasterna, i klorofyllet. Och där sker den här kemiska reaktionen där den bygger om. Och för att det ska fungera så behöver den energi i form av ljus. Så det här sker bara på dagtid när växten får ljus. Okej, in kommer vattnet. Som ni ser här har jag skrivit en 6a framför H2. Så 6 vattenmolekyler. In kommer genom bladen koldioxid. 6 stycken koldioxid, därför en 6a där. Energin slår sönder de här molekylerna till enstaka atomer och bygger ihop dem till en glukosmolekyl. Nu är det ju så att växten tar in jättemycket mer än 6 sådana här. Men det behöver minst 6 koldioxid för att bygga en sån här. Och den bygger flera tusentals varje dag. Eller miljoner skulle jag säga. Bara för att växa några centimeter behövs det väldigt många sådana här. Så den drar in stora mängder koldioxid och stora mängder vatten genom rötterna. Men som vi såg så var det ju alldeles för mycket syreatomer som kom in här. Det var 18 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Och den behöver bara 1, 2, 3, 4, 5, 6 syratomer. Så resten, de här 12, 2 i varje syrgas, det blir 12 totalt här, lämnar växten. Och där har ni fotosyntesen balanserad, lite mer utvecklad. Jag hoppas att det var till någon hjälp. Tack för att ni tittar.